nice. Fjord som defense. And barrage come in. Back that I vill de hela varandra? Ah, okej, okay, bra. En död. Nice. Vi vänder Vänta. över hamnfjorden. Men du står kvar. Jag står kvar. Han flyttar sig själv sen så. Ja. Nej men, vad fan gör han nu? Jag tar nästa grej, han kastar också Marina. All right. Den där får du ta. Ja, jag tog den på... Firmament-baragen på mob 2. Ja, jag har inga sådana kvar nu. Ja. Minne på 8. Och bli helig. Adsen. God, kan du ta dem tror du? Ja, jag har en pärl. De är på väg med mig här nu. I do not approve. Våga ah, ner. Shit, nu har jag en sån också. Ja, han tänder väl till. Ja, men håll jävel! 14 000, sök. 10. Ja! Ja! Fick vi den? Ja! Nice. Åh, penis! Åh, jag ska skriva ner det här i livets bok. Åh, fy fan, det här var ju... Åh, sjukt.